Välkommen till Rimforsa strand. Du är väntad. Oavsett om du kommer för avkoppling, arbete eller upplevelse blir du på Rimforsa strand väl omhändertagen och får en oförglömlig vistelse med det lilla extra. I hjärtat av vackra Kindabygden bor du idylliskt med närhet till storstadens puls. Med dig som gäst i fokus ser vi till att dina förväntningar överträffas genom ett personligt värdskap och en avkopplande miljö. Välkommen att njuta på Rimforsa strand.